tycker hörni, jag sitter här på Bromma flygplats och är på väg ner till Visby. Jag kommer jobba där några dagar. Så jag tänkte att ni ska dels få följa med mig på min resa och få se hur det är när jag jobbar. Men även när jag ska testa gymmet, Visbygymmet då, som ni ska följa med och se hur det ser ut. Och även när jag tränar där då. Så följ med, nu åker vi. Okej, nu framme, checkat in här på hotellet och ska iväg lite grann och uträtta lite jobbärenden och sikta på att få in passet ungefär 5-6 tiden någon gång. Framme i Visby och utanför gymmet, och det här är Andreas, min polare, som ska hjälpa mig att filma medan jag tränar. Rygg på schemat. Så går vi igenom övning för övning när vi är inne. Let's roll! Om vi inte är klar på gymmet, det ser skitfett ut. Jag är lite förvirrad för det är så många feta maskiner jag vill testa. Hur som helst, rygg idag som jag sagt tidigare. Så 4 övningar, eventuellt 5. Så vi kommer köra hälften övningar uppifrån, det vill säga stimulerad latsen. Och hälften rot där vi jobbar mer på tjocklek. Vi kommer ta varv runt här och se vad vi har för maskiner. Vi köper en no-brainer, kommer bara köra antingen en hunter curls och de för kablar. Och sen så har vi en övning också för baksida axlar. Och den brukar jag köra omvända hunter flies. Det tycker jag är bra. Men vi går ner och kollar och så kommer vi upp. Och förhoppningsvis så är det alldeles klart en massa feta prime handtag. Vi vill testa och följa övning nummer 2, någon form av latsdrag. Jag har kört den här tidigare i min video jag gjorde med Tove. Då hade vi inte de här prime handtagen, så jag tog 2 lösa handtag och satte på ett maggrip som man kunde liksom ha lite mer rörligt och kunde köra ner. Så, kommer ligga här med bröstet mot länken för att fixera kroppen. Så kommer vi göra liksom som en jävligt strikt latsdrag, men också lite inåt. Skallen att lära sig inåt. Jag har redan kört ett uppvärmningssätt, så jag hoppar direkt på mitt första arbetssätt. Let's go! We'll be right back.
Vad ska jag göra? Magda! Visa då! Tillbaka till hotellrummet efter att ha tränat på gymmet i Visby. Jävligt skönt pass. Som sagt, rygg, lite biceps och väldigt traditionellt. Nu duscha och göra med ordning. Vi ska ut och käka, jag och några kollegor. Sen blir det tillbaka till hotellet, jobba och imorgon ska jag iväg till Toftafält, där väntar lite jobb. Så kommer visa er runt lite där då. Ja, så mycket roligare så där blir det inte idag. Morning hörni, dags för lite frukost. Och hotellfrukost är ju den bästa frukosten. Vi ska se vad de har bjudit på. Det ser jävligt trevligt ut på håll i alla fall. Så nu går vi in och försöker lokalisera vad proteiner, ägg, kalkon och liknande. Let's go. Race day, jobb på Gotland och Tofta skjutfält och varit här hela dagen och nu är det dags för elitstarten och tänkte jag visa er, så let's do this. Det är ganska häftigt som ni kommer se. Thank you.
Okej, hörde, nu så äntligen tillbaka hemma i Stockholm från Gotland. Det har varit en helg med mycket jobb, mycket springa runt på Tofta skjutfält. Men som ni såg i den vloggen så hann jag ändå träna och hinna med mina rutiner som jag brukar göra. Så förhoppningsvis har ni fått lite inblick i, liksom, i mitt jobb och i vad jag gör. Sen när jag skulle komma hem så var det väldigt intressant. Jag flög från Visby till Stockholm och det tar bara 35 minuter. Men det tog ytterligare en timme extra eftersom precis när vi skulle landa så visade sig att några aktivister hade hijackat Bromma flygplats. Så vi kunde inte landa, så vi var uppe och snurra i 40 minuter innan vi fick landa då. Så jag är hungrig och trött och vill bara äta och ladda om för nya veckan. Hörrni, om ni diggar den här typen av vloggar, skriv och kommentera här nere i kommentarsfältet så ska ni få flera sån här day in life av Askan då. Tack som fan för att ni kollar, ni vet att jag uppskattar det. Vi ses och hörs väldigt snart. Ciao!